Sverige behöver en stark energi- och klimatpolitik. För vår egen skull. Det är ju så att om vi ligger före, utvecklar ny teknik, har högre ambitioner än många andra, så skapar vi också nya lösningar, nya företag och nya jobb i en väldigt viktig framtidsbransch. Men också på grund av att om Sverige ska kunna vara pådrivande internationellt för att klara de globala miljö- och klimathoten, då måste vi visa världen att vi kan lösa problem på hemmaplan. Annars har vi ingen trovärdighet. Vi tycker att det är dags att revidera det klimatmål som nu gäller för Sverige, att minska utsläppen av växthusgaser med 30% jämfört med 1990 fram till 2020. Det räcker inte. Ser vi oss omkring i världen ser vi att andra länder kommer i fatt och går förbi. Så vi bör se om inte vi kan höja våra ambitioner till att minska med 35-40% år 2020. På så vis tar vi ledningen i diskussionen och aktionen för att minska den globala uppvärmningen. Socialdemokraterna lägger en energipolitisk motion med det här temat, med rader av konkreta förslag. Och där vi kräver att regeringen, som ju säger ibland att de vill ha samverkan kring energi- och klimatpolitiken, tar hänsyn till de viktiga konkreta förslag som vi lägger. Vår utgångspunkt är ju att regeringen är alldeles passiv. Den miljömiljard man nu berättar om, den visar sig vara en miljösufflé som sjunker ihop när man tittar närmare på det. Det är besparingar inom miljö- och klimatområdet som får finansiera regeringens satsning. Vi föreslår istället en stor satsning på energi- och klimatmotiverade åtgärder. 2009 är vi uppe i 1,6 miljarder och vi räknar med att när programmet är fullt utbyggt så uppnår det till 2 miljarder kronor. Och det är brett. Vi vill satsa på förnyelsebara bränslen i transportsektorn. Den kanske allra tuffaste utmaningen vi har framför oss. Genom att se till att bensinbolagen blir tvungna att se till att det finns förnyelsebara bränslen överallt till konsumenternas fromma. Och klarar man inte av detta så måste man köpa certifikat av de som klarar av det. Och då skapar vi marknadskrafter för förnyelsebara bränslen. Vi vill effektivisera elanvändningen i Sverige. Det slösas för mycket och det behövs göras mycket för att vi använder varje terawattimme så klokt som möjligt. Därför vill vi tvinga de elproducerande bolagen att se till att hjälpa till med den effektiviseringen. Och klarar de inte det så kommer det att kosta genom att de måste köpa det vi kallar för vita certifikat. Och då skapar vi marknadskrafter för att effektivisera elanvändningen. Precis på samma sätt som vi har gjort att med gröna certifikat fått igång vindkraftsutbyggnaden i Sverige. Använder vi nu nya certifikat för att få igång nya förnybara bränslen och eleffektiviseringsanvändning i Sverige. Och vi vill satsa stort på forskningen. Det händer väldigt mycket i svensk miljöteknik. Vi ligger långt framme. Men ska vi se till att ligga där allra längst framme också om 10, 20 och 30 år, då behöver vi göra storsatsningar på forskning och på satsning på att ta fram de förnybara bränslena. Nu är etanolen på gång, men på längre sikt så måste vi komma till den andra generationens biodrivmedel. Och då behövs det pengar för att satsa på att ta fram fullskaleanläggningar för att producera till exempel de bränslena som görs av skogen. Och på så vis kan Sveriges tillgångar i skog blir en av lösningarna på den globala uppvärmningen. Men det är inte bara att satsa på att ta fram nya bränslen och förnybar energi. Det handlar också om att stärka konsumenternas ställning på elmarknaden. Jag är orolig när konsumenterna säger att man upplever att man inte kan förhandla sig till bra kontrakt. Ibland är elräkningar så krångliga så att man inte ens förstår dem fullt ut. Vi vill inrätta en elombudsman. Vi vill skärpa övervakningen av konkurrensen på elmarknaden. Vi vill se till att elräkningarna tvingas att bli enklare och vi vill sätta stopp för ohemula kontrakt ifrån elbolagen. Och vi vill att vårt eget Vattenfall ska vara ett föredöme. Gå före i att erbjuda bra priser och att satsa på framtiden med förnybara. Det är några av rader av förslag som vi lägger i vår klimat- och energimotion. Gå gärna in och titta på den på vår hemsida så kan du se att vi tar en brett ansvar för att göra Sverige grönare, släppa ut mindre av växthusgaser och dessutom förbereda vägen för ett nytt och starkt näringsliv som lever på att ställa om Sverige och världen.